Välkommen tillbaka till Draculas värsta mardröm. Vad man gjorde med strike? Fire support, nej. Helicopter air support. Please select a strike point. In the middle of the fucking place. And I want an, you want an explosion thing. Bombardment. Please select a strike point. All over the motherfucking area. Like. Strike requested. Four. Oh, call on hostage. Stänger du den hostage i rummet när jag går ut? Nej, jag kan inte bära upp honom. Det finns hostages till. Kom igen, kom igen! Digi, digi, mani, lili, lili. Avada, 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 avada. Zero, zero. I don't really fight, baby. Typ kör missil på första snubben och han tog ett tankskott i bröstet så jag... Han faller över. Jag vet inte vad jag tror på längre i det här svelet. Lite gick jag sist och det gick. Oh, gör du det? It's the final countdown! Sting ding ding! Jag kommer att märka att det kallade bomb squad innan ingenting hände. Det är bra. Ja. Det var meningen att du skulle göra så. Ja. Skulle bara titta. Kanske var du. Kanske. Vad var det du ställde? Jag bara, that's the colonel! Snake! Största stället här. Jag chansar på att det är högst upp, för annars hade det varit lite glömt. Дождь-то, дождь-то. Штиг-диг.
damage to me. Va? De är tokryssar? Ja. Yeah. Det sound like they're speaking like French people who speak Russian. Cover fire, in hot. But then again, what the fuck do I know? Ja, det kommer ju mer folk och jag ska behöva titta igenom alla de här husen som finns. Det är den som är lökst upp. Så lätt. Ja, vill du hitta hur man kommer dit eller? Ja, jag tappar vettet alltså. Den här byggnaden. Hej. Där ligger han. Intel file obtained. Extraction arrived at Mother Base. Mission info has been updated. Boss, that document you just got is the deployment plans for the Smassi Fort reinforcements. According to the plans, the colonel is supposed to join up with the tank unit of Wuxin Barracks and then proceed to Smassi Fort. Those tanks being on the move doesn't make things easy. Hurry, boss. I've sent the tank unit's route to your iDroid. Just explains why I'm supposed to have missiles. Yes. Eller alltid att jag skulle kunna ha haft den där tanken som springer ifrån just nu. Varför ska allting vara så fucking klumpigt i det här spelet? What goes up must come down. Grenade om eller? Eller vad? Grenade is all you got. Han har verkat till mig. Snake, are you okay? Snake! Hur är klockan? I över sex. I've sent the tank units route to your iDroid. Kan ju weapon droppa dig själv en honeybee? Vad är det mening, alltså utan den bilen, hur är det meningen att jag ska kunna komma runt här? So I can't jump on it. Det är löjligt, jag fattar inte. Det är så många grejer som är så... Vissa saker är så överdrivet realistiska, vissa saker är helt orealistiska. No, you cannot jump on a moving tank. What do you think you are? Tre granater funkar ju uppenbarligen inte. Nej.
Då får du supply drop på själva Honeybee och spränga den. Ja, jag har ju inte mycket andra val. Recommended, not required. Ja, du kunde ju faktiskt haft den andra missilbilen också. This I don't understand either. They have a Gatling gun on the roof, right? There's no one on the Gatling gun, but they're shooting me from it. Did it take the car? They took the car. Wrong button. I'm still alive, by the way. På feknapp och skickade alla visirer rätt in i väggen. Du körde rätt in i visirerna. Jag kan inte bara skjuta fram. Du kan inte sikta den alltså. Jo, men jag siktar på en annan knapp. Ja, men jag var inte siktad på. Okej. Jag bara skjuta framåt också. Yes, I understand. The fuck out. Out of the hot zone by chopper or on land.
Please select a landing zone. Ah, det har jag. Nej, heter. Det är en landing zone när man skickar ut den. I can shoot it with a mortar, but I can't shoot it in the face with this? You remember I shot it with a mortar, right? Yeah, and you flew the 10,000 GM for business, but treated a horse. I blev stunned då av en mortar. Men med den här så dog jag. Skjuta på helikoptern. Ja, åh, det var dukt. Dra han nu. Tänk om du sköt på Pequod och bara Pequod började meja ner dig. Den döda hästen med pistol. Men inte med mortar. Shot a guy in the chest with a fucking cannon. Ooh. What's that? Mm. Plant expansion complete. Extraction arrived at mother base. Development project has been added. Så ser den ut. Mission complete, boss. GG. Code mail, double mail. The NGO that asked us to rescue wild animals isn't ready to take them in yet. So we had no choice but to build an animal conservation platform. The NGO said they'll cover all expenses, including the day-to-day housing and feeding costs. If you're interested, take a chopper over and have a look. Hey, rescuer. Hey, oh, damn. He speaks Afghan. Sanitary, what? He speaks Zulu, that's so racist. I got one black guy and of course he had to be the unsanitary. This is so racist! Why can't the white guy be unsanitary? You're gonna beautify the shit out of your episode, by the way. Psyops list updated. Boss, a certain scientist has contacted us, wanting to defect from the East. His name? He's Emmerich. That's right. The man we knew as Huey. We suspect he was complicit in the attack on Mother Base 9 years ago. He was working with Cypher. I've been waiting a long time for this. So I say, let's help Emmerich defect. Once he's here, we can sit down and catch up on old times. Emmerich is currently at Sorak Power Plant. This is our chance. Boss,
head for the power plant. You know what I find very interesting with this game? Jag har en manik som med laser läser av brev så pass snabbt och så pass effektivt att till och med pappret börjar ryka. Jag kan skicka den informationen med ett klick hela vägen över till Motherbase som jag måste ta en helikopter till som är på en ö mitt ute i havet. Men jag har fortfarande en radio som brusar. Ja, jag är lite närmare. Jag har ingen aning om hur magneter fungerar, okej? Okay? Fast jag tyckte du sa att mjölk var en bokstav. Jag sa rosa inget nummer, sa jag. Pokémon måste äta fler! Inhalera cannabis, Pokémon! Min bästa vän. Då limer jag kokain igen. Håll nu ut då, det är bara inte längre kvar. Jag vill inte spela det här längre, så jag mår fan dåligt av det här spelet. Jag mår bokstavligen dåligt alltså. Varenda cell i min kropp just nu säger starta inte ett nytt mission, för du kommer inte må bra av det liksom. Nu ska du bara hjälpa en kille att defekta. Bara! Please select a mission. Det är det här? Nej. Nej. Det här är bara element vehicles. Emmerich. Make contact with Emmerich, don't you? Yes. Please select a landing zone. Damn it. Oh my god, vilket stort område. Okej. Dit då, eller? Ja. Nej. Där är fucking vägen. Tar jag där så måste jag rida runt okay. Hela helvetet. Ja. Dit ska jag. Ja. Ja. Åh, vet inte du spela? Nej. Jag har inte spelat heller alltså. Why are you so bloody? I don't get it! I don't understand! Boss, would you like to take a shower? No, Otacon. Boss, my name is not Otacon. Boss, I'm a chair now. Fucking tell me what to do, you blonde piece of fucking shit. Should we suffer meme derivative motherfucker? Asthma having piece of shit. We should shoot the horse with a minigun. Be careful down there, boss. Shut up, don't tell me what to do. Jag gillar för övrigt att han kallar dig boss hela tiden, men han konstant bara ger dig orders. Head over to the platform, boss! Wait. Call me boss, why are you constantly giving me orders? Yeah. Bara 2300 fucking meter för... 200,000! One little tail. Bit dir mot sniper. Oh, people. Enemy presence detected. You don't say. Oh! Thank you, Alexa.
Did I hit him? Ja, han somnade inte. Nej, det gjorde han inte. Han bara faller ihop. Ja, titta. Han pickar... låter det när du pickar med skallen. Can I get them all? Guess not. One guy has to take in his shit. Guard post captured. Okay, so they tell me when I sleep every day. No, I'm not gonna do. Det tar sån tid att plocka upp dem också. Mm. Oh. Okay. Clouds approaching. He's coming too. Roger that. Du har alla dem. Tror du? Det är bra att find out. Den här kan jag inte nämna oss. GMP får jag. Extraction arrived at mother base. A sniper. Oh, I one shot on my sniper. No. Jag tror att jag har en sniper också. Han kommer få så jävla mycket stig i dygn alltså. För jag kommer skjuta honom, men jag tänker inte döda honom. Han ska fucking dö. Det var fett coolt om han kommer ändå. Skjuta honom med silence pistol härifrån. Tror du den går neråt projektilen eller tror du den bara... Nej, den försvinner bara. Den har en viss gräns. Det här är such a fucking bullshit thing. Cloaked in silence. New episode. Next time on Dragon Ball Z. Okay. Boss, you okay? Could it be that sniper? Whoa. Ursäkta vad? Hur snabb är inte han? Okay, han har mega aim i andra ord. Han missar inte. Snake? Han missar verkligen inte. Du måste hoppa bakom massa objekt antar jag. Yes, sir? Boss, you okay? Could it be that sniper? Quiet. Quiet. Our silent assassin. Where's the sniping point? Boss, focus on your objective. You need to make contact with Emmerich. Get out of that sniper's kill zone and head to Serac power plant. Nah, we're getting him, right? Mm-hmm. Marker placed. Markerade på kameran. Jag gjorde väl inte. Eller gjorde det? Ja. Där uppe. Där. Mm.
Gdzie to montaż? Jag kunde inte klättra upp där för det var en sån crack. Mm. Jag kan inte klättra upp. Det är på gud. Jag var beredd på att droppa därifrån. Say on top of God. How did she shoot me? Where the fuck did she shoot me from? Hon sprang under the plats. Och det kan hon inte ha gjort för jag hörde henne hela tiden. Vad då? Återhämta dig först. Återhämta dig först. Det är ingen checkpoint här. Vad? Jag har flera gånger med den där silent pistolen. Gå still någonstans för att återhämta dig. Annars dör du. Vart sköt de mig ifrån? Dör. Snake, talk to me! Snake! You want the chicken head? You want my dick in your rat? In your booty? Boss, you okay? Oh my god. Cool.
Well. Game design. Så det var snubben som skapade det här spelet fick sparken. Det är alltså hans designer som måste ha fått sparken också. Det där som bullshit alltså. Det försvann. Släpp! Liv och en annan bar. Probably the sleep bar. Ja, precis. But we can't put us to sleep. Ja. Nu har du markerat hennes. Sniper just disappeared. Zero visibility. If you can't mark him, you don't stand a chance. Stay sharp. Där är han. Va? Där är han. Bra. Nope. Hon släppte ingen granat i och för sig. Där bort. Där. It's our problem. Snyggt att hända. Nice. Nice hands. Shit, vad långt bort han var. Foten en gång. Härifrån? Alltså med snipern. Jävlar vad snabb hon är. Hon är osynlig. Ja. Springa till den nu. Hon är under. Men det där alltså, hon gör ju så att jag ska få tid för att klättra ner. Så.
Jo, där är han. Hon är i tunneln. Du ser henne. Där prickar han. Yo! Yo! Nej, det är två. Nåret. Jo, prickar. Måste ha prickat den för att börja springa. Oh, jävlar. Nej men. On the other side of the hill. Kill the bitch. No. Nu måste vi slipa den. Nu har jag ändå satt så mycket engagemang till den. Så snabb, men det var också en. Där är mer i hoppa om i och för sig. Wow. Det var random. Right? Kan man se det här? Uppe på kullen dör kanske. Shut up! Unfaithful having motherfucker. Please select a drop point. Och droppa den i mitten då. Är han på kartan nu? Supplies requested. Jag är på kartan. Who's saying what? Shoot that man. Jag fick allting dock. Nice. Kollar vi om det här stämmer då. Markera här. Mm.
Yep. Missed them. You have arrived at your destination. I just lost me. I don't go there. What the fuck? Hon rör sig inte förrän jag skjuter honom. Oh wow. Nästa gång hon hoppar, håll snipern på henne och se om hur mycket hon har kvar till som vi slipar. Du ser henne, jag såg henne inte. Åh, okej. Hon har inte mycket kvar alltså. Oh wow. That's great. That's absolutely great. So watch out. This quiet means business. Sluta inte sandstorm nu.
Är det en humma här? Mm, det har jag. Jag dog direkt! One-shotade hon dig precis. Boss, kom in. Boss! Boss! Jag dog direkt! Alla andra gånger hon skjuter mig så har hon behövt skjuta mig två gånger. Den här gången dog jag direkt. Det här spelet är fan, alltså det här spelet är så jävla dåligt, så det är inte sant. Boss, don't overdo it. You can always... Ja. Det var inte så att du var skadad heller, liksom du satt ju, du låg ju kvar, du satt till och med kvar tills du återhämtade dig helt. Det var inte så att du sprang och var skadad eller att hon tog fram lasersikt. Whoa, watch out, she's a bad business. But, duh. Därför ändrar du consistency när allting visar på att ja, men två skott dödar dig liksom.